Jag gick ut i Bergsjö, nordvästra Göteborg, där för övrigt Dan och Akari är uppvuxen. Han kom hit som sexåring. Han hade en bild på honom och frågade några ungdomar om de visste vem det var. Det är Dan och Akari, ju? Vem? Dan och Akari. Dan och Akari, ja. När ni läser om honom, att polisen söker honom för kriminella grejer, vad tänker du på då? Mafia. Vad betyder mafia då? Kriminell, riktigt stor biffkriminell. Ja, men är det någonting att se upp till? Kolla, man ser i ansiktet på honom att han är grym. Är det någonting att se upp till då? Han är bra. Varför det? Han har respekt, han är världens stor. Han har världens respekt. Man har respekt på honom för att han är en person som man har respekt för. Vet du varför de är så rädda för honom? Nej, faktiskt, han är faktiskt grym. Kolla på honom, Indira. Jag kan lova dig någonting, att ingen de här känner killen. Det är bara jag ska på min morse. Det är bara det att de skryter om sig för att de ska komma på TV. Men ser du upp till en sån kille som Dan och Akari? Ja, varför inte? Han är cool. Men det är ju en kriminell, det är ju maffia. Ja, men vad är det med det? Alltså, det fattar du väl själv vad det är med det? Du, det förstår du väl? Är det någonting att... Ursäkta. Det förstår du väl själv? Det är väl ingenting att se upp till? De skadar ju människor, de rånar människor. Alltså om, kanske till och med döda människor. Här i Bergsjön, om man säger typ, till exempel, om man inte är sån kriminell, så alltså, de flesta här i Bergsjön är kriminella. Nej, de flesta är ju definitivt inte det. Jo. Inte de flesta. De flesta är ju jobbar och sköter sig. Alltså, tonåringarna. I vår ålder, följt. På vad sätt är de kriminella, menar du? Rånateri, rån och sånt. Vad kommer du göra om 10 år? Jag kommer jobba, tjäna pengar, ha barn. Skulle du kunna gå in i en sån här organisation? Hur kan du tänka dig det? Att vara medlem. Att vara medlem. Skulle du det? Ja. Är det något fel att vara medlem? Ja, men det är ju ingen frimärksklubb precis. Men man får vara medlem. Av polisen. Får man? Man får. Vadå, vara medlem av polisen? Man får vara medlem i OG. Igen. Du menar att det är lagligt att vara med alltså? Ja, men så får du bara rätt till dem gör något. Men är man med där så är det ju för att begå brott naturligtvis. Ja. Vad ska man vara med annars? Och då kommer du inte kunna ha familj och... Jo, jag kommer ha skydd. Jag kommer ha skydd. OG, hans skydd. Skydd. De hjälper mig, jag hjälper tillbaks. Men om du inte kan hjälpa tillbaks, så är det synd. Nej, de hjälper. Hur vet du det? För att det är därför man är OG, man hjälper. Eller hur? Om jag blir misshandlad, så får jag hjälp. Eller hur? Jo, det är han det. Du menar man är bröder liksom? Ja. Exakt. Brother. 14 år.